Det var ett tag som vi spelade Rainbow Six Siege, och jag tycker vi hoppar bara rakt in i det. Jag har i alla fall lyckats rädda mig från den värsta av solo queue kampen, som är att spela utan att veta vilka man spelar med. Men ooh, sweet. Secure area på nya clubhouse. Det är inte en dålig karta, faktiskt är det en bra karta. Vi kommer antagligen vara attack för första vändan, och vi spanar inte på main gate. Main gate är på tok för lätt att bli sniped på. Vi kör Thatcher, därför att jag har äntligen en elite skin till honom. Så vi kör Way! Sats Bros! Och inte. Vi har båda elite skin för Sats. Det vore för sig, jag har för mig att Smoke inte har ett elite skin ännu. Annars hade det varit väldigt kul om jag hade kört Mutes Elite Skin. Det intressanta med Mutes Elite Skin är i själva verket att jag skaffade det. Därför att egentligen så tycker jag inte det är särskilt speciellt. Men å andra sidan var inte Furmite det heller. Det liksom. En av motståndarna behöver fortfarande ladda in. Och allt är förhoppningsvis väl. Men han behöver verkligen skaffa en SSD, alltså. Det. Alltså, så här lång tid ska det inte ta. Den personen behöver antingen skaffa internet eller en SSD. Antagligen både och. Om jag får gissa varför jag tror att de flesta har dåliga laddningshastigheter, kan jag berätta. Det är folk som har investerat i bra grafikkort, men som inte har investerat i bra grafikkort, höjt inställningarna till max och sen glömt bort att de behöver en lika snabb hårddisk. Det är i min uppfattning någonstans 99% av alla personer som har lång laddningstid. De som har dåliga datorer, de ställer ner sina inställningar. Men de som tror att de har bra datorer, trots att de glömt bort SSD:n, de har på det viset. Och vet ni hur jag vet det? Jag vet det därför att jag var så en gång själv. På riktigt, jag var sån själv. Jag hade ett väldigt dåligt... jag hade precis skaffat ett bra grafikkort. Oh, wait. Jag kanske inte skulle hoppat ner där. Inser jag nu. Contact! Tango down. Swap in, Max. I'm gonna sit quiet. Drone's ready. Droning. Dropping ya. Where's it at? It's the Lord. We're doomed. The Lord is in there. Jag vet inte om det är någon till. Fan! Och så blev jag teamkillad också av Blackbeard. One friendly operator remaining. Four last operators. Det hade ändå varit värt det om Maestro was up. But he's in there. Protect the bio container. He's in the camps. Stay there. Watch out for the cams. Maestro still got cameras. Left. What? We have been eliminated. How? How many pellets?
Det där var bara lagom orättvist alltså. Herregud vad det där var orättvist. Han sprang in, tittade åt fel håll. Jag kör no vote, låter dem välja, så väljer jag helt enkelt mute. Fast så seriöst. Jag är nästan inte ens arg över att vi förlorade. Beton på nästan. Jag är heller inte arg över att jag blev teamkillad. Sånt händer. Liksom jag ser hellre att jag blev teamkillad och Cavera dör. Men, alltså, Maestro springer in, springer åt fel håll, medans Blackbeard sätter skott efter skott efter skott. Alltså att Blackbeard dog fort, det stör mig inte ens. Därför att Blackbeard hade låg HP liksom, men ja. Inte värt att gnälla mer över den saken. Det är lite intressant. Min Defender main har gått från att bli Rook till Mute. Och där har jag ett HK-vapen, MP5-an. Sen så har vi att min Attacker main... välkommen till strömmen är allt jag kan säga just nu, därför att jag har inte riktigt tid med att ta en titt på vem det var som hoppade in, men ni är högst välkomna. En drone har hittat objective. Jag undrar om inte vi ska placera den sista här bara för att bråka med dem. Det kan vara så att de kör sledge eller någonting sånt, eller... Men jag tror faktiskt att jag ska gömma mig här. Var beredd på lite flanking, faktiskt. Det är inte nödvändigtvis den bästa idén, men den får funka. Okej, så de fusar. Intressant taktik. They've opened the hatch. I got this, Capcan. You don't need to stay around here. Snygg granat. Tango down, unknown. That was it, snygg. Tango down, Fermite. Okej, så Fermite kom in, men... Are you a sweater? Tango down, unknown. Okej, fönstret är inte öppet, men de har fusat det här stället, intressant nog. Nice job, people. Vi fick vår beskärda del av kills där i alla fall. Det blir så när man inte blir teamkillad, eller hur? Så, då har vi... De kan inte vara i Arsenal Room, därför att där har de redan försvarat. Så vi drar där, vi kör Thatcher. Och vi har kul, tycker jag, att vi kör på. Och tydligen så var det en host av Nuke Princess. En mycket trevlig dam, så om ni får tillfälle att hoppa in och följa någon annan, då vore det absolut att hoppa in och följa henne. Ni kommer bli betydligt mer roade där än här. Och som ni märker så hostar jag henne tillbaka i mellanåt. Och givetvis måste vi vänta på att motståndaren på andra sidan bestämmer sig för att helt enkelt sitta och dra ner på laddningstiden. Vi hoppade in, ingen i strippklubben. Det var barnsäkert och bra. Vi får se om de befinner sig här. Lite intressant förra vändan. Jag hade inte ens en... jag ligger till och med på topp. Att ligga på topp är... okej, så där är de. Så Capcan.
befinner sig i rummet. Good work. The biohazard container has been located. 10 seconds to insertion. 5 seconds to go. Proceed to the biohazard container and secure it. Den är borta. Upp och hoppa. Spräng kommer. Får se nu här. Ja just det, vi har en sledge. Jag behöver egentligen inte några breaching charges på saker och ting. Jag tror jag gör det i alla fall. Så jag blir en breaching charge där. Får se om de försöker kopiera en taktik med att befinna sig bakom bordet. Jo då, de har sett mig. Och de försökte med en C4. Och så en EMP däråt. 2 shockwires destroyed. Det innebär egentligen att jag inte vill hoppa ner där. Men hoppa ner där är inte någonting man borde göra i alla fall liksom. Och se hur ser det där är öppet. There is trap. Spräng kommer. Ah, fan också. Friendly last operator standing. Det är nu jag gärna med viss ilska i rösten vill påpeka. Vad Frost har på sig skyddar inte mot 556. Det är liksom, det är en sån där grej som jag liksom bara känner att jag vill påpeka för att... Sofia har försökt ett bra läge om fienden är dumma nog att fortsätta pika. Bara det att Sofia valde precis fel tillfälle att ducka. Snyggt skjutet där av Statue. Där var en flashgranat. Alltså fördelen med att det är secure area är egentligen att Sofia kan hoppa. Vi kan egentligen hoppa in. Men... Nice try, mate. We have been eliminated. Dessvärre så gick inte det så bra. Framförallt intressant var det att Kavera hade valt att använda sitt hagelgevär. Vilket faktiskt i den situationen är riktigt jäkla bra. Vi väljer basement, mute och fortsätter med M5K. Det har ju gått så bra hittills. Så allt vi behöver göra nu är att vänta lite på att personen på andra sidan ska ladda in igen. Samtidigt bestämmer sig Ubisoft Sam för att skicka lite personliga stats till mig. Jag tycker att vi hoppar in i tunneln och... det hade Pulse redan sett till att fixa, men... Här är det alltid lite knepigt med vart man måste placera en jammer så att den inte kan förstöras direkt. Men vi prövar att sätta den där i alla fall. Trots att den kan förstöras från luckan där borta. Jag tänker placera mitt här. Och sen sätta en jammer för att täcka upp. Men vad fan då?
Upphör. Activating jammer. Så Sugriff team killar någon och sen sticker det. Jag har ingen aning om vad som hände där. Fan, jag borde fått blitz där, men ja, det gjorde vi inte. Det går inte att... Ah, fan, jag kan inte stå där. God damn it. They're in the objective room. Tango down, unknown. Friendly, last operator standing. Mission failed. Så tack vare en team kill verkar som att vi raskt förlorade den vändan. What? Why to leave? Och nu har en annan person stuckit. Jag har ingen aning om varför. Förstår ni varför jag inte tycker om att spela solo? Varför solo queue är ibland det mest infernaliskt frustrerande man kan vara med om. Det är inte värt att spela Thatcher. Det finns ingen kvar för mig att understödja. Så det är liksom bara att... Alltså jag är bara seg. Därför att jag spelar tillräckligt bra den här vändan för att det borde gå vägen för mig. Men det spelar ingen roll. Därför att liksom två av mina lagkamrater bestämt sig för att nej men hej hoppsan. Då spelar det ingen roll att vi är jämbördiga med våra motståndare. Liksom det bara var i helvete. Och det är samtidigt så jävla surt, därför att jag vill spela mer Rainbow Six Siege. Men jag har ännu, förutom när jag spelade med fyra svenskar och en dansk, så har jag liksom inte ett fast lag att spela med. Jag tyckte om att spela med fyra svenskar och en dansk, men liksom det var ett temporärt projekt. Och samtidigt är det så att jag vet att jag är bättre än Silver. Jag vet att jag är bättre än den här förbannade gruppen. Men Silver verkar vara där folk hamnar om de som jag egentligen tillhör guld men spelar solo queue liksom. Mål bekämpat. Ja, de är i garaget. Garaget går ju fri att fjusa. Problemet är att det är svårt att göra. Bra. Jag tänker ta mig in här, sen så tänker jag röra mig härifrån och mot garaget den vägen. Det är inte världens enklaste sätt att göra det här på, men det är... You have found the biohazard container. Proceed to its location. Om det är någon som väntar här så är det här det bästa sättet att göra det på. Jag och den andra måste agera i princip självständigt nu. Jo, det är någon jävel här. Friendly, last operator standing. Jag var i skydd. En liten salva och jag dör trots att jag var i skydd.
Alltså jag stod inte så att jag kunde bli träffad av den där, inte på min skärm. Så jävla frustrerande. Det är också en sån där grej. Det är som vad för på min skärm så var det så att jag hade redan förflyttat mig till bokhyllan innan jag blev träffad. Youth has a jammer by the window. But they should be all in the garage. That room is clear as far as I know. 15 seconds left. Ja, det spelar en stor roll nu. 10 seconds remaining. All friendlies have been eliminated. Okej, vad hette den jäveln? Dimitri, du får en rapport för toxic behavior. It's not cool. Reverse fire. Flexing Tape får också en toxic report. Och det är ranked, givetvis. Varför skulle jag få behålla min rank för att jag presterar bra i en 3-5? Jag menar, varför skulle jag överhuvudtaget få behålla min rank för att jag spelar bra i en 3-5? Okej, det är bara att hoppa in i nästa match. Hoppas på att den blir bättre. Åh, fuck this. Den här jävla kartan. Ja. Som ni kanske hör är jag inte världens största fan av den här kartan. Den får funka liksom. Men det finns bättre kartor. Men det finns liksom anledningen till att jag inte har valt bort den här kartan, man kan välja bort kartor. Det är faktiskt att jag anser att en person som spelar Rainbow Six Siege ska vara bra inom alla spelsätt och alla kartor. Jag anser fortfarande att både Ladder Pool och Competitive Pool ska vara baserade på alla kartor. Men de lyssnar inte på mig när det kommer till sådana saker. Men det är i alla fall anledningen till att jag inte väljer bort några kartor nu. Och förutom när jag övade inför King of the Nordic, då var det bomb vi skulle spela. Så då ställde jag faktiskt in att det bara var bomb, så att jag kunde öva på det viset. Men i övrigt så väljer jag inte bort kartor. Jag anser inte det vara en gångbar metod för det. Okej, så security, vi vet vart diffusen är, men vi vet inte vart fienden är. Det är för övrigt inte en bra start, bör det kanske tilläggas. Vi hoppar uppåt. Vi sätter spräng. Och så lite spräng. Drones activated. Drönare är aktiva. Vi tar den här drönaren och så åker vi ner och tar en titt häråt. Så vi placerar dig där och hoppar ner för trappan.
Pulse is upstairs, my position. You have dropped the diffuser. The diffuser has been recovered. Pulse förberedde att köra vertikalt, varpå jag sprang in eftersom jag hade sprungit vilse. Vilket var lite surt, för att jag hade verkligen världens jävla läge där egentligen. Som tur är så verkar det som att de här jäklarna faktiskt vet lite vad de gör. Så att i det fallet har jag inga klagomål. Nice. Op 4 eliminated. Vad bra spelat av herrskapet. Vi kör bank och vi kör mute. Secure the bombs. They should let the reinforcements. Be advised, a bomb location has been compromised. Nej, men det värsta med förra vändan var verkligen att det var ett slarvfel. Det tänkte... Ah, vänta, var det där bandet? Ja, det var bandet. Bort med mina jammers omedelbart. Hade jag bara faktiskt fäst lite uppmärksamhet på vad jag höll på med så hade jag fått Pons där. Men jag gjorde inte det. Jag var... Ready. Op 4 has located a bomb. Hej, den är en spawnkill, hej. Oh, det blev en trade där verkar det som. Jag får se om någon dyker upp här. Vi förlorade bandit och synd på det, men... Här är smutsig. Jävligt smutsig. Uppsala, vad är smuts? Jag har sett att det är en jammer där för övrigt. What? Anledningen till att vi sätter en jammer där är helt för att skydda vår... Ah, fan också. Helt för att skydda vår flank. C4. Mission failed. All friendlies were eliminated. Det här... Jag kan inte säga att det är inte min dag. Jag kan verkligen inte säga det, därför att jag har spelat hyfsat väl. Under första vändan, men jag tror faktiskt att hur det gick första vändan tog en hel del energi från mig, om jag ska vara helt ärlig. Att någonstans där så var det helt plötsligt bara det att nej, jag spenderade den energi jag hade på den matchen och sen så vändes den fullständigt emot mig. Det är liksom, det är den teori jag kan framföra. Just nu så spelar jag fullständigt vedervärdigt. Jag har bara en assist på Pulse. Men saken var den att vad jag egentligen borde gjort, det var att jag borde tagit det lugnare.
I båda fallen så rusade jag in i en situation utan att vara helt säker på vad det var som hände. Jag var övertygad om att vi skulle planta. Så jag gick givetvis in för att nedkämpa dem bakifrån. So far so good. Det är inget fel. Men vad jag gjorde fel där, det var att jag av någon anledning, oklart varför. Jag får väl springa och plocka upp diffusen då. Att de överhuvudtaget lämnar den är bara bullshit, men vi kör på det. The diffuser has been recovered. Ska se, det borde finnas ett... Capcan trap. Det borde finnas en lucka här någonstans som vi kan... Thermite, I'm breaching above you so you don't get scared. Fördelen är att vi också kan täcka Thermite här uppifrån. Framförallt när det kommer till fiende aktivitet bakifrån. Pulse is down. Det här var lite bättre. Planning. Jag kommer få ett skott i huvudet om det här fortsätter så. Aj. En klar. Jag tänker den här vinkeln just in case. God damn it. Watch your Lima get you moved. Shut up and tell me where he is. Last operator standing. Tell me where he is. Right. You're right. Left. Tango down. Op 4 eliminated. Så, nu känner jag mig lite bättre i alla fall. Vi kör bank, vi kör mute, vi kör... Onwards! Onwards and upwards. Intressant. Jag fick ett mail om... GOG.com och att de har reor. Och jag tycker om GOG.com och jag tycker ännu bättre om deras reor faktiskt. Dessvärre så var det inte riktigt särskilt många protect the bombs. Ah, ja. Ah, där hade vi lite armor, vilket är nice. Jag vet inte riktigt varför vi valde den här punkten igen när vi förlorade på den förra gången, men naja. Det är för övrigt en sak som jag har emot CSGO e-sport. Vissa lag, när jag hatar att titta på CSGO e-sport, får jag kanske tillägga. Jag tycker inte om det alls. Anledningen till att jag har sett det är för att jag har suttit på för många e-sport-event där jag har varit fotograf. Och där har varit tvungen att... Där har varit tvungen att följa eventen.
Men är någonting jag ser där så är det ett lag som kör samma taktik hela tiden och förlorar hela tiden. Sledge är dead. I don't bleed. I don't fuse the... Shield. The shield. Shield 1 HP. Att jag hämtar kattigt. Okej. Jag vet inte vilket spel de... Eller vilket språk de här showmanna pratar, men... Jag förstår det inte. Nice. Bra nitro placement där. I det här fallet verkar vi göra ett rätt hyfsat jobb och hålla dem ifrån oss. Thermite lever, Blitz lever. Det är rätt dåliga nyheter egentligen. Och Cavera är på insidan och inte på utsidan. Bra att veta. Just nu är Cavera lite av min kanariefågel. I och med det att dör hon så vet jag i alla fall vart de kommer ifrån. Men det verkar som de kommer från det här hållet. Kanske rent av nedanför trappan. Jag har 25 HP. Thermite is down. Blitz is 55. Att jag kastar med chargen. Vad fan? Vi får se om de är nedanför trappan här. Well done. Nice. Vi fick Thermite i alla fall, så vi gjorde vår del. Än så länge, mycket bra. Matchpoint. Vänta, va? Ja, det var det. Jag tog fel där ett tag. Jag trodde att de hade vunnit 2 matcher och vi hade vunnit 1. Och att vi därmed gjorde det hela till 2-2. Där hade jag tydligen fel. Så, då laddar vi in för nästa match. Vi ligger inte ens i närheten av högst, vilket är lite synd med tanke på att vi kör Thatcher Elite Skin. Det hade varit väldigt nice att visa upp Thatchers fina kunskaper. Men vi får helt enkelt leva med det. Jag lever inte direkt i tron att vi kommer att enkelt... Ah, crap, de är på nedre våningen. Det innebär spawn peaks. Så vi spawnar på ett bra ställe för att försöka kontra fientliga spawn peaks. The diffuser has been recovered. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it. Bra. Cap cantraps. Oj, jag har tydligen diffusen. Det var ett faktum jag faktiskt hade missat. Maestro camera disabled. Just keep me covered and I'll plant the diffuser. Last round.
Register is online and active. One HP last. Nice. Whoa. Well done, people. Mission successful. Trots diffuser plan så fick vi inte den återvärda första platsen. Men vi kan se hur stilig och vacker Thatcher är trots det. Jag vet inte riktigt vad det där betyder. Vi får se om vi åter fick vår rank i alla fall, förhoppningsvis. Jo då, vi fick tillbaka vår rank. Trevligt, trevligt, trevligt. Men vi fick inte ett alpha pack. Och i princip alla har stuckit. Och så även jag. Jag tror att det är lite överdrivet att riskera ytterligare en match. Men det var trevligt att ha er med mig. Och jag hoppas att ni som inte subbar till Freja, det vill säga Nuke Princess, faktiskt gör det. Och tack alla andra som har hostat mig under den här lilla streamen. Ha det bra!